Det är vi. Vi är med. Toja. Fuck. He died. I don't know anymore. Yeah, it's beautiful. It's gorgeous. Yeah. Full armor då. Du ikke fått armor. Fuck that shit. Så det lyckas väl i hinbanan. Kom on. Jag ska vara pink och jag ska vara hekta. Hade pink. Ja. Oh my god. Fucking football face. Whoa. I am impressed. Yeah! I killed a man! Oh fuck. Så What shall my destiny be? därför matar jag inte det. Nej. Var ska vi Alltså montage? raketskott tjadar Janne. Raketskott tjadar Janne. Åh det. Kör då Peter. Bara Janne. Ja, man kan köra på. bara Då är kör. det motvind. Emot någon. Det är inte någon månad. Kör. Det är shape till motvind nu. Det är fräta bara så näkt så då lätt rivna. Det är ju kvända. Eller inte lätt som skräpar men också fullt lätt men det är ju inte. Vill du gå att det här är mitt glory moment. More like horror the moment. Holy fuck. Andrias. Hver du kan du just i Andrias? What have you done to my friend? Ja, man klarar en nine. Kör in. Ja. Next time you're mine. Vad fuck bestämmer jag där för något? Fucking smooth babe. Jenta. Överraskar Andrias inte finns där. Kat? Smooth babe-rötterna. Oh! Är det så rätt? Ja, jag brukar mig nu. Och vi må höra att inne. Jag bestämmer mig med. Ah, I changed my mind. Han ska prata om det. You loony! Reinforcements have arrived. What the fuck? Ett anledning är just idol. Vad är det? Idol, come on man. Så var Alltså, så var skiftet background natter så var av Google så det kaffe i background. alltså worms. Allt gör dockerst. Det är en av såna här sex knäpp. Alltid. Stämmer det där? Single that man out. Reinforcements incoming. Incoming. Okej, bra. Det är inte Levi. Vi tar vi för Jeff Place. Vad säger du Andreas? Vad säger du mig? Ah fuck. Jag vill ha Place. He's back. Good old Andreas. Jag vill ha det mina. That's fine. Reinforcements have arrived. Jag som vill Och ha det jag min. borde gått in där spanan Levi och printa den ut och diska den som en god. Nej. Men du klarade mega väl i spanan. Jag har just ett gott skott just väl. Ett gott skott. Tjej den tunna. Men det blir inte Levi. Vad är det bara? So on this. Oh fuck! Boy, another, sir.
Reinforcements have arrived. Ah, missed the connection. Missed the connection. Yeah, missed the connection. Hold on. What happened? I don't even. So if I can't come in, if I had you. Att det skott ju så mycket potential. Det är lugnt. Yeah, Reinforcements incoming! men nej. Story of my life. Wasted potential. Waste everything you love. Andreas? It's your turn. It's your mama turn. Make me like a sandwich. What? Exactly. Ja, släpper som ner natta. Nej, Ja, okej, bra. det går snyggt. Vad ser det blädje med ni uppe igen? Enter. Space. Enter, Andreas. Efter. Hur jag spelar. Well, jag tappade. Tack för det, Andreas. Jag ser det. You complete douche. Ska faktiskt art. Du är Tacka ner. dig själv. Oh my god! Så! Ska stärka detta. Och som du ska toucha. BAM! Fyra dräper fucking... Oh my. Hej, vill jag brukt Holy Grenade, men jag fick inte känna den. Vänta. Go out Jesus way. Du är så till Símun, den fucktard. Alla mina levande. Holy shit, Levi. What? Ja, jag drejer han här uppe, oh my. Det är bara Det är ansiktet klart. här. Det lyser här och allt. You know? Ja, alla där. Oj. Ja, jag finner en ordentlig rätt.